Som jag ser det så är det här ett erbjudande. Ett läkemedel som erbjuds. Och jag är utbildad sjuksköterska och vet att man alltid gör en risk-nytta-analys med alla läkemedel. Och det kan vara jättebra för dem i riskgrupper och så vidare. Men för min personliga känsla var att det är inget jag vill vara snabb att göra. Utan jag när min hälsa på annat sätt. Jag upplever att vi kan alla vara en risk att smitta. Oavsett om vi är vaccinerade eller icke är vaccinerade. Jag tycker det skapar en onödig separation i samhället. Jag tycker vi ska få ha och göra våra egna beslut. Vad har du fått för reaktioner? Jag har inte tagit del, aktivt inte tagit del av alla reaktioner. För jag vet att det upprör många. Men jag har fått väldigt mycket positiv feedback. Många som har hört av sig till mig personligen. Många som känner att de blir pressade i det här. Och tycker det är skönt att någon kan stå upp för ett nej tack också. Mm.